Det är inte mycket som slår svenska jordgubbar på sommaren. Och idag tänkte jag visa er mina olika jordgubbsodlingar och prata lite om varför vi odlar jordgubbar här. Här har vi två olika jordgubbssorter i varsin pallkrage. Och de här har faktiskt drivit upp från frön. Och att så och driva upp jordgubbar från frön, det är väldigt smart om du vill ha lite fler jordgubbsplantor till ett lägre pris. Sen är det inte jättemycket jordgubbar som man kan ta från frön och det finns inte jättemycket ute att köpa heller. Men man kan ju testa med de fröna man hittar om man vill dra fram lite mer jordgubbar. Och som sagt spara in lite pengar. Och de här har faktiskt redan börjat blomma. Så jag har förhoppningar om att det kommer bli lite jordgubbsskörd i år redan. Och sen kommer de ju ge ordentligt med jordgubbar nästa år också. Så det ser jag verkligen fram emot. Och här har vi en liten rabatt med jordgubbar som jag faktiskt hittade i kanten på vår gräsmatta. De var ungefär så här små i höstas när jag hittade dem. Och det är det som är ett stort problem med jordgubbar, att de tål inte att konkurrera med annat ogräs. Jag har verkligen märkt här hur de trivs när de får luft runt omkring sig. När de kan växa upp och ta plats. Och anledningen till att jag har lite olika odlingar här, det är ju för att separera de olika sorterna. Så jag kan spara de sorterna som jag tycker är goda och kanske inte spara så mycket av de som är mindre goda. Om ni undrar varför jag har så många olika ställen med jordgubbar. Men en annan sak som är bra att tänka på, det är också att täcka jorden med något typ av material. Jag har valt gräsklipp här. Och det funkar rätt bra. Och det är ju dels till stor del för att dämpa det här ogräset då, så att det inte kommer upp lika fort. Och sen en annan viktig sak är ju också att när jordgubben börjar mogna och faller neråt mot backen, om du har jord som den går ner på, då börjar ju den ruttna och bli uppäten av maskar och liknande. Så att det är bra att ha halm, torrt gräsklipp eller markduk eller något liknande som den kan gå ner och vila på. Och så skyddar den från jorden då och från att ruttna. Så det är bra att tänka på att täcka om du har barjord. Här har vi en äldre jordgubbsodling. Den har funnits här rätt många år vad jag har förstått. När vi kom hit förra året så var det väldigt igenväxt. Det var dels för mycket jordgubbsplantor och igenväxt med ogräs. Och det man behöver göra, även om det låter tråkigt, är att man behöver ibland rensa bort jordgubbsplantor så att de inte kväver varandra. Och det var precis vad jag gjorde. Jag tog bort nästan hälften av alla plantor här och sen gäller det såklart att hålla ogräset i schack. I år så har jag varit lite seg med att täcka här. Jag skulle täckt tidigt med gräs så att vi kämpar lite med att hålla det fritt från ogräs här. Men det har ändå producerat lite jordgubbar här. Men en sak till som man ska tänka på, eller ha i bakhuvudet i alla fall, det är att jordgubbsplantor kommer ju att producera mindre och mindre för varje år som går. Och i och med att de här är rätt gamla så är det rätt naturligt att de inte ger så himla mycket jordgubbar. En jordgubbsplanta kanske har sin topp eller sin peak ungefär året efter att du har planterat ut den. Så om du planterar på hösten så kommer den ha superbra produktion nästa sommar. Och sen kommer det successivt att minska med jordgubbsproduktionen. Så att det man skulle kunna göra då, det är att man tar tillvara på alla revor som de kommer skicka ut den här sommaren. Och sen kan man ta och rensa bort alla jordgubbar från det här landet och sen plantera ner revorna som blir nya plantor då. Eller eventuellt att man hittar ett nytt ställe till och med. För det kan ju vara så att efter några år så kan det vara läge att skifta lite på sina odlingar. Att man kanske anlägger en potatisodling eller ja, jag vet inte, men vad som helst här. Och sen flyttar jag jordgubbsodlingen till ett nytt ställe. Så det blir som en nystart. Och till sist har jag här 3 stycken plantor som jag köpte nu i våras. Och det var 3 olika sorter. Och mycket av det jag gör nu är ju att testa vilken sort som är bäst här. Det är därför jag har det så utspritt, för att hålla lite koll på vad som är vad. Och de har tagit sig väldigt bra i år faktiskt och redan producerat lite jordgubbar, så det är ju väldigt roligt. Kostar ju lite att köpa färdiga plantor, men ibland kan det definitivt vara värt det och få igång det direkt så att du kan få lite goda jordgubbar. Och de har ju gett ifrån sig fina revor redan. Som ni märker så har jag lite olika jordgubbsplanteringar här, eller små ställen där jag driver upp lite olika jordgubbar. Och anledningen till att jag odlar de här jordgubbarna är ju först och främst för att det är ju otroligt gott med jordgubbar. Det är ju verkligen sommaren i ett litet bär. Men sen finns det några andra anledningar också.
Och det är ju, dels så är det ju lyxigt att ha jordgubbar hemma. Och sen har vi det här med svenska jordgubbar. Det är ju så att vi har en fördel här i Norden gentemot andra länder som till exempel Portugal, Spanien och så. Att vi har lite svalare nätter, bären får lite längre tid på sig att mogna och det ger en finare arom och mer sötma i bäret. Man vet ju när man köper jordgubbar i affären för tidigt hur smaklösa de kan vara. Och sen även om du skulle köpa svenskodlade jordgubbar i affären då, så är det ofta så att de väljer ju sorter utifrån vad som håller sig bäst. Så de kan hålla sig fina hela vägen till affären och hela vägen hem till kunden. Istället då för att satsa på sorter som kanske är de godaste. Och när du odlar egna jordgubbar då kan du ju göra precis som jag gör här. Att jag testar massa olika sorter, försöker hitta vad jag tycker är godast och sen kommer jag satsa på det och köra hårt så jag har jordgubbar så det gott och väl räcker till både familj och släkt. Och sen är det också så att vi odlar ekologiskt här. Och frukter och jordgubbar speciellt, de är ju något som kan vara väldigt besprutat och innehålla väldigt mycket bekämpningsmedel. Så att det är också någonting att tänka på. Odlar du jordgubbarna hemma då vet du precis vad du har haft på dem och inte. Så att det känns skönt för mig att ha mina egna jordgubbar och veta att de är fria från gifter. Ja, det är lite av anledningen till varför vi odlar jordgubbar här. Och nu har ni fått se lite hur vi tänker och vad vi har för typ av jordgubbsodlingar här. Jag hoppas att det gav er lite tankar om jordgubbsodling, lite idéer så. Och jag hoppas att jag får träffa er i nästa video.